Bastu till basen. Ett bastubygge. Lämpligt släp ska införskaffas. Någon ska designa en bastu. Och så ska man lägga 100 timmar arbete före ett släp ser ut som en bastu och fungerar som en bastu. Jo, som är kanske till och med lite överkant. Är det? Super, har ni sparkat på ringarna nu då? Ja. Bra. Känns det bra? Känns det sparken bra? Sparken känns väl. Ja, nu är det här En gedigen bil. jag menar en bred sida, en vristspark. Motorvärmare. Ja, nej. En liten rostfläck, där kan man lägga en liten dekal kanske. Ja, det behövs nog fler dekaler. Juuri näin. Näittekö, te tutustuitte vähän tuohon ratsuun ja Joo, hei, kyllä. Joo. Aivan. Ei siinä mitään. Tässä on jotain. Pitäisikö tehdä jotain paperitöitä tai otetaanko vaan auto ja lähdetään? Joo, Tai? niin se on. Maksetaan sitten. Här är ju mötesbete. Det här skulle vara mänbil. Soft close. Det är nog fina det här. Du skulle hellre köra det här till basen. Absolut. Det här ska jag kunna få med något som helst. Känns det Robin, får du skrämselhicka? Nej, inte alls inte. Det här är ju bara plåt och metall. Så här ju. Det här ska jag kunna få med något som helst. Joskus toukokuun alussa mennä kohti Baselia. Niinkö? Joo, ja tässä on avaimet. Joo. Mä voisin ihan niinku ottaa niitä vastaan ja niinku samalla antaa niitä Haaralle, koska mä oikeasti en halua koskea autoja ollenkaan. Mutta kiitos hyvistä kaupoista. Kiitos. Näinhän se on. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Mennään nyt kattoon. Yes. Känns det tryggt? Det känns tryggt, ja. Ja. Kassettspelare. No, ett början. Ett litet början på det här projektet. Det är kul. Det här, har vi förtjänat en liten kaffekopp eller lilla hamburgaren? Se on börjat tungan isong. Är det bra? Ja, det är bra. Nu tar vi och Men van skålar i ett glas mjölk här i Seinäjoki. Van kan det finnas. Vann är vi riktigt. No, vi är ju Seinäjoki. Mats Brun. Mr. Mats Brun. Hej, färdigglöda.
här ska jag kunna få av mig något som helst.